Så jag fick sitta flera kvällar i en hel vecka och träna uttal på Brownsville och steelgitar. Och då kunde man välja mellan att uttala det på svenska, och då blev det Brownsville. Eller på amerikanska, det kan jag, har jag glömt hur man gör. Och samma sak med steelgitar, kan man säga steelgitar. Vad heter det egentligen, Thomas? Steel. Känns som att ikväll får du bestämma det faktiskt. Okay. Ja, ja. Då får vi se hur det går. Akt och segla i Brownsville. Han var en övre medelåldern, lite över 50. Han klädde sig i rutig skjorta, cowboyhatt och boots. Han rökte bara Winston eller rulla sina egna. Han tyckte om att rida men gick allra helst till fots. Med familjen och sitt lilla grönsaksland. Den vänstra höften värkte och ibland så sov han illa. Han drömde om att börja spela country i ett band. Det var en man som hade sedan på natten. För 20 år sedan var han navigatör på Eleonor. I Brownsville blev han akkreserad och såg en med sig stand. Sparvaktsbok i handen och tog en 10 000. Det var allt han hade kvar. Nu övar Lundberg varje helg med hela countrybandet och spelar på sin nya Fender Stryktal. Lundberg var en man som hade seglat på Atlanten. För 20 år sedan var han navigatör på Eleonor.